Det här är min odlingstunnel. Det är ett av den här trädgårdens nya projekt för året. Och det har varit otroligt roligt. Inte direkt för att det har blivit kanonskörd, för det har det inte blivit. Men det har varit roligt att erövra det här med att odla i tunnel och ta de första stapplande stegen. Anledningen till att jag har den här tunneln är för att jag vill maxa min skörd. Inte just under sommartiden, för här har jag kanonskörd på friland. Men jag vill hitta ett sätt att odla på våren och på hösten och hålla plantor vid liv så gott det går under vintern. Och jag vet folk som gör det här i Sverige, ungefär på mina breddgrader, och då tänker jag att om det finns en möjlighet att få en ganska stor grönsaksskörd under tiden när vi kanske inte kan få det på friland, då vill jag vara med på det tåget. Men just nu så är den här tunneln en riktig röra invändigt. Vi ska få se hur det ser ut. Nu längtar jag mest efter att rensa bort allting så jag kan påbörja nästa steg i det hela. Nämligen att odla grönsaker under hösten och senhösten. Nu ska du få se hur det ser ut. Så ser alltså tunneln ut nu i slutet av augusti. Och som du ser så återstår det en hel del att skörda. När det är gjort, då börjar den här delen som jag längtar nästan mest efter. Att få rensa ut allting, klippa ner och gräva upp och kasta ut i komposter och till täckodlingen. Och sen påbörja arbetet med att förbereda tunneln för att odla under hösten och vintern och våren. Kanske är det så att mycket under vintern mest kommer att handla om att hålla plantor vid liv för att få en tidig skörd när plantorna börjar växa till sig riktigt tidigt under våren. Det är vad jag hoppas på i alla fall. Och jag vet folk som odlar på det här sättet i sina tunnlar på de här breddgraderna, så jag vet att det går. Nu ska jag bara erövra hur jag ska göra det på den här platsen, och det ser jag väldigt mycket fram emot.